Ja. Hoho, ja. Skulle man kunna säga. Jag är just nu lite teknikstressad. Det är så här att jag blev tvungen att köpa en ny telefon. För den gamla tog slut. Efter 2,5 år. Och sånt är inte jag van med. Så nu ska jag göra samma sak. Fast med nya knappar och nya funktioner. Men i princip samma sak. Och det stör mig. Men okej. Okay. En Bingsjöpolska i G-dur. Som jag hörde för första gången. Det måste vara 30 år sedan. Det var Simon Simonsson som spelade den. Och jag blev mäkta imponerad. Och tänkte att sådana svåra låtar kommer jag aldrig att kunna spela. Sen glömde jag bort den. Och så dök den upp igen. Och så glömde jag bort den och dök upp. Och sådär. Som det kan vara med låtar. Och nu har den dykt upp igen. Och det är ju så då med gamla låtar som man har glömt flera gånger. Varje gång de dyker upp så spelar man ju dem liksom på ett nytt sätt. Man vill ju försöka att spela dem bättre än man gjorde förra gången. Och jag måste erkänna att jag är nog inte riktigt klar med den här. Men dagens version är det jag har kommit nu, 30 år senare. Okej, nog svamlat om detta. Min sjöpolska är G-dur och jag vet inte vem den är efter eller så, utan jag får väl säga min sjöpolska är G-dur efter Simon Simonsson. Som jag gör nu för tiden. G-dur. Mm.
stämman. Frågan är då hur vi ska gå vidare nu. Jag tror att vi tar ett förslag till andra stämma också. Jag har klurat lite på det faktiskt de sista veckorna här. Hur man ska kunna göra. Jag har spelat andra stämma på den här. Kommer jag på nu. Det var på en spelmansstämma i Furudal. Det var två gubbar som jag inte kommer ihåg vad de hette. Men de drog iväg med den här låten. Och just under den där tiden så hade jag jobbat med en andra stämma. Så jag la in en andra stämma och de blev mäkta imponerade. Det var kul. Den stämman har jag glömt, men jag tror att jag har en någorlunda liknande. Förhoppningsvis till och med bättre. Så en andra stämma, ett förslag till andra stämma till den här låten. Alltså, melodin börjar ju på ett G. Då tar vi och börjar stämman på ett B. Det hörs ju nästan va. Så. Andra stämma, förslag. Eller ska jag ta det i tempo? Ja, det gör jag. Nej. Särskilt i första reprisen, men vi tar den sakta en gång. Börja på ett B. Thank you.
Ja. Okej, det här blev väl inte så där jättepedagogiskt och bra så där, men jag tror att du har tillräckligt med verktyg. Jag gör så här nu att jag spelar låten två varv och så kan du, ja, när du har stängt av och övat och lärt dig låten, så kan du försöka att spela med mig och spela andra stämma. Du kan öva. Verkligheten är det mycket lättare, men ändå, så det här är ju, vad ska jag säga, jag spelar den inte som en danslåt. Ett folkdanslag skulle bli arg på mig om jag spelar så här. Ja, men du spelar ju olika fort. Ja, jag spelar olika fort. Det är min konstnärliga frihet. Och nu vill jag att du tar din konstnärliga frihet och gör din version av den här låten med din stråkföring. Så får vi se. Om vi skulle träffas så skulle jag jättegärna höra din version av den här. Då kanske inte jag spelar fiol, då kanske jag tar gitarren eller gör någonting annat. Och försöker att kompa din. Det är ju det som är det roliga. Tack för idag. Slut.